Dit ska vi ner. Okej? Okay? Mm. Det som händer med dig när du känner dig fullständigt värdelös. Där ska du vara. Jag känner att jag har hamnat väldigt mycket i en negativ spiral under den här, hela den här våren har varit skit. Och, ja. Och då är min fråga, jag går till KBT, jag går hos kurator och jag har börjat lyssna på din podd. Men jag får inte till det och jag får inte, jag vill liksom komma tillbaka och få energin och drivet igen. Men jag vet inte hur jag ska göra alls. Jag känner mig lite förstörd. Så vad, hur ska jag komma tillbaka liksom? Jag förstår. Jag är intresserad, en sak först bara. Jag vill ge dig direkt feedback på hur snabbt du tänker att det ska gå. För det är en del av den största blockeringen du har just nu. Ja. Okay? Frustrationen över hur långsamt det går. Och att det inte bara kan lösa sig. Okay? För den poäng, min poäng med det är att det som händer då är att du går med på att läka eller komma tillbaka. Och just nu gör du inte det. För du har stängt. Ja, kanske. Ja. Inte bara kanske. Jo, ja. Mm. Så eftersom du nu går hos både kurator och KBT så får du ju förmodligen hjälp om du går med på det. Mm. Ja, funkar det för dig? Alltså, det funkar ju, men det som är ju, alltså, ja, jag är sjukskriven. Men jag vill ju inte vara sjukskriven. Det är det som är problemet, liksom. Så vad lärde du dig av det jag sa precis? Att jag ska acceptera att jag är sjukskriven. Mm. Det är skit. Man kan, alltså det känns som ett sånt misslyckande att vara sjukskriven när man är 26. Liksom. Men där är du. Ja. Och det är sjukt jobbiga känslor. Mm. Men hur går jag vidare? Alltså. Du är för snabb. Mm. Först går man med på att känna känslor som är för jävliga. Men en så stor och viktig insikt här som jag vill kommunicera till dig är att i återhämtningen nu för att inte snabbt komma tillbaka och göra skiten igen. Ja. Så måste du få access till det här som gjorde att du drev dig själv så här långt första gången. Och det är det du vill zooma ut och börja förstå dig på. Du vill vara mindre frustrerad och mer nyfiken. Mm. Och det är en ganska blockerad känsla. Okej? Okay? Så länge du stänger ifrån och är frustrerad, då kommer du inte vara nyfiken på hur du kan återhämta på ett bra sätt. Få bättre kontakt med din kropp för när du ska säga nej. Mm. Eller hur? Ja. Jo, alltså jag är sjukt frustrerad jämt. Typ. Ja. Och det är vad som har drivit dig dit du är. Och nu får du ju hjälp av människor som vill hjälpa dig, jag är säker på. Men som du håller på ganska bra avstånd just nu. Ja. Jo. Och det är henne jag vill komma åt. Mm. Hon måste börja dela med sig av vad som fick henne in i väggen första vändan. Mm. Alltså det har jag typ lite koll på, känns det som ändå. Du säger det. Absolut. Ja. Intellektuell koll på, absolut. Ja. Sen handlar det om självrespekt. Ja, den finns inte. Nej. Nej. Och vad betyder det i praktiken? Det vill man experimentera med tillsammans med den typen av terapi som du går i. Vad betyder det att sätta upp gränser för sig själv? Vad betyder det att förstå vad jag kan ta mig på, alltså, ta mig an eller inte? Mm. Vad betyder det att säga nej utan att få för mycket ångest, men jag kommer få det i början? Mm. Ja. Ja, det är svårt. Vi får prova. Ja. Det är ingen som säger att det inte är svårt. Jag kan känna med dig hur mycket som helst. Men ingen kommer känna på att jag känner med dig här. Nej, jag vet. Men det som jag har ju en plan på hur jag ska komma vidare. Och det är ju att starta eget. Ja, men, och den är för offensiv. Är den? Ja. Din plan, ja. Absolut. Mm. Men det är inom något annat? Eller det säger jag inte. Jag säger bara att hur snabbt du vill starta eget nu är för offensivt. Okej, okay. Så vad ska jag göra då? Då är jag på, då vet jag inte vad jag ska göra. Rätt fråga. Ja. Använda din sjukskrivning för att bli mer nyfiken på hur det fungerar. Börja träna upp självrespekt. Börja hitta signalerna för dig själv. Bli bättre på att få kontakt med kroppen. Kombinerat med den typen av KBT skulle jag även gå alltså, på massage. Eller den typen av behandling också. Att du får liksom närhet och känsla för vad säger min kropp. Vilket är en stor del i det här också. Jag skulle bli intresserad av näring. Alltså på vilket sätt är din kropp fucked up?
Alltså är det sköldkörtlar, är det binjurar, är det magen, vilket det alltid är liksom, som du vet, förstör kroppen, som gör att du inte har glädjehormon i hjärnan längre. För att det har gått för långt med en mage som inte funkar. För när kroppen säger, nu springer vi eller flyr för någonting. Eller ska slåss mot någonting. Då tänker kroppen, nu ska jag spara energi. Mm. Så då stänger den av det som tar mest energi i kroppen. Magsystemet. Okay. Och springer man stressad över lång tid, så har du ingen mage som funkar. Och typ, vi lär oss ju mer och mer om magen nu. Att typ allt sitter i magen för att må bra. Så då måste de systemen komma tillbaka igen. Annars så kommer du ju halta och vara nära väggen hela tiden. Ja. Ja, det är sjukt sant. Ja. Du måste bli smartare, min vän. Ja, det därför är jag här. Ja. Det vill säga, zooma ut och förstå en återhämtningsplan som handlar om mer än att bara, ja, nu skakar vi av oss det här och så kör vi in i väggen igen så det bara skriker om det. Ja, för det är det nervsystemet gör, och det är därför det är så viktigt för dig att börja förstå, aha, jag ska inte lita på mina känslor nu. Den vill du ha access till. Det är vad KBT gör. Mm. Aha, okej. Okay. Så jag kan känna för att jag ska gasa, fast det inte är det jag ska göra. Jag ska vara smarta i mina känslor. Och träna upp den frontal cortex som jag har fått de senaste 100 000 åren. Mm. Som många inte använder. Är du med? För att övervinna vad som känns. Nu måste jag. Nej, jag måste ingenting. Alltså, så jag kan typ bara ligga på soffan en dag typ, utan att ha dåligt samvete. Titta! Va? Du inte bara kan, du måste. Men då får jag ju jättedåligt samvete. Bra. Ja. För då ligger jag ju bara hemma och inte gör någonting. Bra. Ja. Men det är ju skit. Alltså, ja. Bra. Åh, vad svårt. Ja. Bra. Ja, jag fixar det. Mm. Dit ska vi ner. Okej? Okay? Mm. Det som händer med dig när du känner dig fullständigt värdelös. Där ska du vara. Okej, okay, vi kör. För det går över, min vän. Mm. Men anledningen till varför du kör så hårt är för att du vägrar känna det. Mm. Ja, okej, jag ska hem och slappa. Tack.